träffa Emil, det är han som upptäckte Markoolio. Hej. Jag har inte ens sett Markoolio. Speciell kultur. God dag. Vad är din favoritsjukdom? Ja, det är en basic förkylning. Vilken är din favoritsjukdom? Jag älskar alla sjukdomar. Men du måste säga en. Nej, för att jag är speciell och jag får välja alla. Vilken är din favoritsjukdom? Klamydia. Jag ska ta en till ur nu när det är gratis. Nu har du fått din öl, är du glad? Ja. Tjena Per, bra spelat idag! Vill du ha en drink? Nej! Hej Olle! Hej Johan! Hej, nu är vi här! Hej allihopa! Hej då! Hej Olle! Hej, jag är Johan och